Hennes & Mauritz nya VD Helena Helmersson tog i veckan ställning för Black Lives Matter-rörelsen. Är detta ett ansvarsfullt stöd av en hedervärd sak? En populistisk björntjänst? Eller säger det något annat om vår tids anda? Meningarna glider isär i takt med att polariseringen ökar. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Allt fler företag tar ställning i olika politiska frågor. Varför gör man det? Och vad blir konsekvenserna av ett politiserat näringsliv? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer och vill hjälpa mig att fortsätta göra dem blir jag jätteglad ifall du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Att göra en aktuell video av denna omfattning varenda vecka skulle vara helt omöjligt utan ert fortsatt generösa stöd. Så ett enormt tack till er som bidrar. Prenumererar på min kanal gör du mig fördel här nedanför om du inte redan har gjort det. Se även till att klicka i den där eländiga klockikonen och prenumerera på mitt veckobrev för att få uppdateringar när jag släpper nya videos. Vilket jag gör med militär disciplin varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om politisering, påverkan och privat ägande. Häng med! Filosofen Jürgen Habermas beskriver i sin sociologiska historiebok The Structural Transformation of the Public Sphere rötterna till polariseringen av det moderna offentliga samtalet. Habermas skildrar den tidiga industrikapitalistiska eran som präglad av ett oreglerat organiskt åsiktsklimat, vilket huvudsakligen framdrevs genom offentlig debatt på pubbar, restauranger och i privata salonger. I paritet med att den moderna välfärdsstaten växte fram på den oreglerade offentlighetens bekostnad approprierade staten det organiska samtalets kommunikationskanaler och den moderna opinionsbildningen växte fram. Den politiska makten började genom detta att bedriva organiserad propaganda och att genomföra opinionsundersökningar i syfte att skapa folkligt stöd för de reformer man ville genomföra. We love it! Enligt Habermas transformerades dagstidningarna genom denna process från att ha varit försäljare av nyheter read all about it. till att bli mäklare av opinion. Why do 5 million readers love USA Today? Senator Howard Baker for USA Today News. USA Today gives me more news and information in less time. Och det blev allt mer naturligt för personer med aktivistiska ambitioner att söka sig till dessa miljöer. Aktivismens inflytande syns inte enbart i den moderna opinionsjournalistiken utan i hela den mediala kulturen, där rekryteringsunderlaget kommit att bli allt mer ideologistyrt. Enligt en partisympatiundersökning som gjordes vid Göteborgs universitet år 2011 uttryckte exempelvis 70% av de tillfrågade journalisterna stöd för Socialdemokraterna, Vänsterpartiet eller Miljöpartiet. Även om man tar hänsyn till undersökningens ålder ger den en tydlig fingervisning om den journalistiska yrkeskårens ideologiska homogenitet. Även enligt undersökningen “Där bor journalisterna” som tagits fram av Institutet för mediestudier är journalisterna en av Sveriges mest homogena yrkeskårer. Nära 45% av alla yrkesverksamma journalister bor i Stockholm och på Södermalm är 1 av 100 boende journalist. Man bor på samma plats, har samma utbildning, tjänar ungefär lika mycket pengar och hänger på samma ställen. Allt för homogena grupper tenderar enligt psykologiforskningen gradvis att förlora förmågan att skildra tillvaron på ett för utomstående relevant sätt, och journalister är inget undantag. Denna situation har sannolikt bidragit till både politiseringen och polariseringen av det moderna medieklimatet, vilket nått sin slutstation i och med den fas
där samtliga meningsmotståndare anklagar varandra för illegitima påverkansoperationer och falska nyheter. Ett tecken på denna polarisering och förtroendeförlust kom våren 2017 när undersökningsföretaget Pew rankade Sverige högst i världen bland länder som hade störst ideologisk förtroendediskrepans gentemot medierna. Denna självförvållade förtroendeförlust löpte parallellt med digitaliseringen av samhället. På kort tid bröts journalistikens åsiktshegemoni ner och allt fler människor började söka kompletterande informationskällor på nätet. De etablerade medierna valde att bemöta detta misstroende och den ökande konkurrensutsättningen genom att stärka sin fostrande och opinionsbildande ambition, med förhoppningen att man som anständighetens grindvakter skulle kunna förhindra oönskade åsikter från att få fäste och konkurrenter från att etablera sig. Anden var dock redan ute ur flaskan och den etablerade journalistiska branschen började implodera. Enligt Institutet för mediestudiers årsbok för 2019 har journalistiken förlorat 46% av sina reklamintäkter på 10 år, samtidigt som den totala mängden reklaminvesteringar i samhället i stort har ökat från 32 till 36 miljarder kronor. Redaktionerna krymper och efterfrågan på journalister är nu kraftigt sjunkande. Enligt en undersökning som gjorts på Södertörns högskola får 40% av alla utbildade journalister aldrig något journalistiskt arbete. Och vart söker sig då en aktivist som inte bereds tillträde till de journalistiska plattformarna? Av de utbildade journalister som inte får jobb inom media blir ungefär 20% istället kommunikatörer, reklamfolk eller PR-arbetare. Detta innebär naturligtvis inte att dessa individer genomgår en plötslig ideologisk omvändelse och över en natt förvandlas från Che Guevara till Don Draper, utan bara att man istället väljer att bedriva sin aktivism med företagen som plattform och med reklamen som verktyg. Equal pay is not enough. She will automatically be valued as less than every man she ever meets. The Me Too movement against sexual harassment. Masculinity. What is truly Scandinavian? Absolutely nothing. Konsekvenserna av detta är att reklamen som företeelse har gått från att primärt vara säljande till att istället bli allt mer fostrande, vilket beskriver exakt samma utveckling som Habermas menar att tidningsbranschen genomgick när man slutade att sälja nyheter och istället började driva opinion. Det är samma aktivister med samma ambitioner och med samma resultat. Där de aktivistiska företagen på moralisk grund underordnar vinstmotivet sina ideologiska ambitioner på att skapa en bättre värld, konstaterar den nobelprisbelönade ekonomen Milton Friedman i sin bok Capitalism and Freedom att det är just vinstmotivet som gör verksamheter benägna att inte diskriminera. För den som vill maximera sin vinst välkomnar alla sorters kunder, och den som vill maximera sin produktion bryr sig inte om vad de anställda har för bakgrund. Okay, who you are, where you're from, whether your relatives came over on a fucking Mayflower or an inner tube from Haiti. This right here is the land of opportunity. Stratton Oakmont is America. Den verksamhet som däremot åsidosätter affärsnyttan för att prioritera ideologiska mål upphör i traditionell ekonomisk mening att ens vara ett företag och blir istället en form av oligarkisk intresseorganisation med mängder av åsikter om vem som ska få göra vad och under vilka omständigheter. With an issue as heteropatriarchal as nuclear power, we'll have to hire multicultural empathizers, build a new safe space. Om någon i ägarledet ifrågasätter en ledning som börjat fatta aktivistiska beslut kan dessa enkelt försvaras med att PR-specialister har ansett den ideologiska positioneringen vara nödvändig för att bibehålla varumärkets relevans i en ny samhällsordning. Här föreligger en intressekonflikt som inom ekonomin ibland kallas för agentproblemet.
Kortfattat kan man säga att agentproblemet uppstår när två parter har olika incitament och asymmetrisk kunskap i en gemensam transaktion. Det låter rörigt, men det är ganska enkelt. Till exempel, om din bil behöver service ligger det i ditt intresse att få den fixad så snabbt och så billigt som möjligt, medan bilreparatörens intresse kan vara att tjäna extra pengar genom att föreslå onödiga åtgärder. Det är svårt för dig att veta vad som är rimligt eftersom bilreparatören kan utnyttja sitt kunskapsövertag för att uppnå sitt eget mål på din bekostnad. Ledningsgruppers PR-konsulter och kommunikationsexperter har dubbla incitament för att argumentera för politisering av företagen de jobbar med. Först och främst för att på moralisk grund kunna få propagera för sina ideologiska ideal, och i andra hand för att dra uppmärksamhet till sin egen verksamhet från likasinnade aktivistiskt motiverade medier. Men den som på allvar vill förena framgångsrik aktivistisk påverkan med företagsledarskap måste formulera trovärdiga argument som binder samman den ideologiska position man vill försvara med företagets ekonomiska intressen. How do we make money from those people? Istället för att redovisa de ideologiska positioneringarnas affärsnytta tenderar dock de aktivistiskt präglade företagen att trivialisera vinstmotivet under förevändningen att ideologin har moraliskt företräde, och för att lönsamhet i det långa loppet ändå uppstår för rättfärdiga verksamheter. Good things come to those who wait. När de finansiella konsekvenserna av dessa aktivistiska beslut börjar synas i årsredovisningarna är risken stor att de ideologiska ledningsgrupperna kommer att beskylla den omoraliska kapitalismen för misslyckandet, och om marknaden inte uppskattar aktivism är sannolikheten hög att man hellre avskaffar marknaden än aktivismen. Traditionellt sett har vänstern riktat kritik mot företag som använt sina ekonomiska muskler för att bedriva påverkansarbete och lobbyism. Men vurmen för dagens aktivistiska företag visar att det inte är påverkansarbetet man opponerat sig mot, utan bara de frågor som drivits. Självklart står det verksamheter fritt att kapitalisera på samhällspolitiska strömningar om de vill och kan, men de aktivistiska kraven på ställningstagande blir allt mer betvingande. Där aktivism traditionellt sett betraktas som dåligt för affärerna angriper nu aktivister de företag som inte tar ställning på det sätt man kräver. För att citera Harvard Business Review: "CEO activism has strategic implications. In the Twitter age, silence is more conspicuous and more consequential." Tystnad är mer misstänkt och har allvarligare följder. Exempelvis pågår just nu under baneret “Stop Hate for Profit” en annonseringsbojkott av Facebook, där många företag riktar hård kritik mot plattformens hantering av oönskade organisationer och kommentarer. Nyhetsorganisationen CNN valde i sin rapportering om detta att namnge de företag som inte bojkottade Facebook. Dozens of companies pausing advertising on Facebook in protest. The debate touching the highest office in the land, with Facebook coming under fire for leaving up these recent posts where President Trump appeared to threaten looters with shooting and spread false claims and misinformation about mail-in voting. As we watch Donald Trump, I think, become more and more volatile with his posts, the fact that these companies have sat on their hands and allowed it means that they are complicit. För det första är problemet med att försöka bannlysa hat att definitionen av hat tenderar att vara allt man själv hatar. Men ett mer konkret problem är att indragna annonser är den företagsmässiga motsvarigheten till ett barn som håller andan i protest. Det går bara ett kort tag innan läget blir kritiskt. De verksamheter som nu alltså på ganska lös ideologisk grund bojkottar annonsering spelar sina konkurrenter direkt i händerna, på sina aktieägares bekostnad. I paritet med att annonseringen minskar krymper nämligen även möjligheterna att ta och försvara marknadsdelar. As their share of the market keeps increasing,
Det går inte att förena en aktivistisk annonseringsstrategi och samtidigt agera för företagets bästa, och genom detta sluts cirkeln. De företag som anslutit sig till bojkotten måste nu även aktivistiskt angripa sina konkurrenter för att försöka tvinga även dem att bojkotta sin annonsering. För den goda sakens skull, och för att skydda dem från frestelsen att norpa någon omoralisk marknadsdel. Konsekvenserna av ett aktivistiskt näringsliv kan jämföras med konsekvenserna av en aktivistisk mediebransch. Genom att överge produkt- och vinstfokus till förmån för aktivism och fostran av allmänheten alienerar man delar av marknaderna. Konsekvenserna av detta är oöverblickbara. För utöver att bidra till en allmän politisering och polarisering av samhället först och främst tappar man marknadsandelar, vilket ger de aktivistiska verksamheterna mindre utrymme att växa och utveckla nya produkter. I andra ledet krymper rekryteringsunderlaget, för en tydligt ideologisk verksamhet kommer att få färre sökande bland de som inte delar dess åsikter. I tredje hand kommer ett aktivistiskt näringsliv också att skapa sin egen motpol, på samma sätt som de etablerade mediernas aktivism drev fram alternativmedierna. Denna situation är mycket allvarlig och slutar inte med att konsumenterna börjar välja mellan höger- och vänster-tandkräm eller väljer bort woke Ben & Jerry's glass till förmån för konservativa Häagen-Dazs. För accepterar vi att resursstarka företag använder sitt inflytande för att stötta Greta Thunberg och Black Lives Matter idag, då måste vi också acceptera verksamheter som uppmuntrar kvinnor att bli hemmafruar och hårdare abortlagstiftning imorgon. Och en fragmenterad marknad är en svag marknad, där varor kommer att dubbelproduceras med den enda skillnaden att företagen som tillverkar dem står för motsatta sorters aktivism. Jag vägrar köpa sådana där fascistiska högerspikar. Jag vill ha en ansvarsfull och inkännande vänsterspik. I USA är denna process redan i full gång, där exempelvis initiativet Second Vote bedriver kampanjer som uppmanar människor att uteslutande handla av företag som stöttar konservativa värden. Detta är från båda håll en omätbart destruktiv utveckling för den fria marknaden. För likt striden mot löntagarfonderna i mitten av 1980-talets Sverige handlar det inte om enskilda verksamheters kortsiktiga liering med politiska samhällsströmningar, utan ytterst om den fria marknadsekonomins sammantagna välmående. Detta är inte en fråga om höger eller vänster, om rätt eller fel, gott eller ont. Det är en fråga om att freda det innovativa och utforskande kommersiella rummet från den ideologiserade, agendadrivande politiken. För ett näringsliv som kortsiktigt profiterar på politisk affiliation gör det långsiktigt på marknadsekonomins sammantagna bekostnad. Tycker du att en frodig och vildvuxen marknadsekonomi är viktigare än VD-aktivism? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är igång. Har du egna erfarenheter av politiseringen av näringslivet? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar alla respektfulla kommentarer, men håll er till ämnet och behandla även era meningsmotståndare artigt. Jag accepterar inte personangrepp och aggressivt beteende i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att ni respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson, och jag företräder den fria kapitalismens neutrala tolerans. Tack för mig, och tack för att ni har lyssnat.